Och i bakgrunden har vi Ericsson. Och Ericsson har sina byggnader överallt runt omkring oss. Kort om denna plats. Det här är ju Kista, norr om Stockholm. Det här är det globala högkvarteret. Byggnad där bakom. Ericssons globala högkvarter. Och det här är också en plats där man har uppmätt den snabbaste hastigheten i hela världen. Över 5G-nätet. Och igår så skrev man så här, det här är jävligt intressant, Svenska Dagbladet. Teledatan avslöjar fler stockholmare i rörelse. Och då går man alltså, datan är baserad på mobilmaster och var de står. Och de kan inte ge en exakt positionering men en indikation på hur människor rör sig i Stockholm. Och då kan man ju fundera över vad det innebär. Dels är det som med 3G, 4G-teknologin så kan man triangulera för att få position. Men man kan också med det här Time Advance mäta på vilket avstånd människor befinner sig ifrån masterna. Men man kommer längre så med 5G-teknologin. Och då måste man ju tänka så här, okej, vill vi till att börja med att Wallenbergs Ericsson-bolag vet exakt var varenda människa befinner sig? Det är en första fråga. Det fanns ett uttryck under 1800-talet när en tidigare i Wallenberg-dynastin satt i riksdagen och använde sin offentliga position för att tillförskansa sig privat makt. Och då sade man i Stockholm och i Sverige på 1800-talet att tager du en ål i stjärten och en Wallenbergare på orden, du halare handtag ej finner på jorden. Det bör väl säga någonting. Det vill säga, det är lögnare. Det är inte sanningsenliga individer, de här Wallenbergarna. Och ytterligare angående det här, så om man går in på Säkerhetspolisens hemsida idag så kan man läsa att Säkerhetspolisen anger att det är av yttersta vikt att staten går in och börjar skydda deras privata tillgångar. Man anser att alla angrepp på mobilmaster är angrepp mot staten. Ändå är det så att det inte är staten som äger Ericsson, utan det är Wallenberg som äger Ericsson. Och då måste man ju ändå dra kopplingen att Wallenberg är staten. Och ytterligare på det temat så bör man ju betänka det Säkerhetspolisen exakt skriver. De skriver nämligen att det här är av yttersta vikt för den nationella säkerheten. Och att man skulle förlora det nationella säkerhetsintresset utifall utländska aktörer eller utländska företag gick in och köpte upp Ericsson och deras aktier under den här coronakrisen. Så vän av ordning skulle ju då ställa sig frågan, hur kommer det sig att man inte har talat det här, om det här tidigare? Innan personer som jag exempelvis och andra pratar om betydelsen av telekominfrastrukturell kontroll. Det är först nu man börjar prata om det här, när det som jag och andra med mig har sagt har börjat få genomslag. Och vad betyder det till exempel för demokratins roll när staten är ett privatägt bolag? Och vad betyder det ytterligare för demokratins roll när pengar styr världen och det är det här privatägda bolaget som kontrollerar betalningsinfrastrukturen? Ett exempel är till exempel bankgirot. Bankgirot hanteras av CGI idag och CGI, de ligger också som av en slump, inte bara som ABB, utan CGI ligger också här borta i det här företagsområdet. Så återigen, hur jävla mycket demokrati har vi? Och hur kommer det sig att man uppmärksammar allmänheten om rollen som allt det här spelar först efter att befolkningen och medborgarjournalister själva bör ställa frågorna? Det kommer alltså inte från ägardirektivstyrd opinionsbildningsmedia, utan de undanhåller den här informationen in i det längsta. Det är att leva i en finansiell diktatur.